Ja, det gick ju smidigt. Fast om sanningen ska fram så tog det säkert ett par timmar och det var ju minst 100 skruvar. Men rätt så smidigt ändå. Porsche är att jobba med, det är som att jobba med ett urverk. Varenda skruv är genomtänkt. Så de kan vara lite komplicerade men ändå rätt schyssta att jobba med. Här har vi alltså turboaggregaten. Här har vi de gamla. Och tänkte vi kunde jämföra dem med de nya TTE-aggregaten här. Och det första man tittar på det är ju kompressorsidan. Alltså inloppet här. Och dessa är på 44 mm i inloppet. Jämför man det då med TTE-aggregaten så är de på lite mer än 50 mm här i inloppet. Så det är ju en väldigt stor skillnad. Det kommer att göra att vi kan transportera mer luft och att faktiskt temperaturen minskar. Ju större kompressor man har desto lägre blir temperaturen på luften in mot intercoolerna då. Och sen om vi tittar på avgassidan då, avgasturbinen, så den har vi där inne, 43,5 är dessa. Och om vi då tittar på TTE-aggregaten så är de på 49. Så det är ju en väldig skillnad. Det är ju överlag så det är ju ett rätt så litet avgashus och det gör att man får en snabb spol så det blir inte så mycket lagg och det ska vi se hur mycket det blir då. Men i runda slängar 6 mm på både insug och eller på kompressorsidan och på turbinsidan som vi har förstorat och det är rejäl skillnad. Så det ska bli intressant att se hur motorn reagerar på det. Och sen såg ni, vi plockade ju av avgassystemet också. Ser ju inte så trevligt ut här och när man tittar lite grann på hur flödet kan vara och sådär så spontana kommentarer. Rätt så täta katalysatorer, keramiska katalysatorer. Så det blir rätt så svårt med flödet där. Andra spontana saker, här sitter ju spjäll på dem. Så här går det ju då när det ska vara tyst. Då går avgaserna genom denna. Men när man ska ge lite mer gas och man ska köra på lite och när man väljer sportläge och så här. Så går ju avgaserna genom denna lite större kanalen. Intressant att se här ser man att den stryper ju redan innan det går in i ljuddämparen. Det är ju lite oroväckande. Det är ju ingenting man vill se på ett fullflödes avgassystem.
Redan nu kan jag säga ett fullflödessystem, vad är det? Jo, ett fullflödessystem, det är ett avgassystem där avgaserna går rakt igenom utan att gå igenom kamrare och sådär. Man brukar testa med en pingisboll. Så kan man släppa en pingisboll igenom avgassystemet så är det fullflödes. Och ännu hellre ska det ju vara en tennisboll eller sådär. Då får man ju riktigt bra flöde. Tittar man på Quicksilver-systemet här då, så är det helt öppet. Här har man ju ett väldigt fint flöde. Avgaserna har ju liksom helt rak väg och så bara 90 graders där. Sen sitter spjället där. Jag kan inte släppa in den här för spjället sitter i vägen. Men här är bara 90 graders böj här då. Så att avgaserna när man kör i det öppna läget så går de i princip bara helt rakt ut. Och det blir ju ett jättebra flöde. Så jag förväntar mig faktiskt att det ska göra en del. Det kommer att bli bättre flöde än i originalsystemet. Så fortsätt att gissa. Det finns fortfarande möjligheter att ändra era siffror. Så det är bara kul om men det kanske börjar närma sig lite grann mer rimliga siffror. Det ser vi lite grann i kommentarerna. Men jättekul. Så bara fortsätt kommentera och glöm inte att prenumerera. För det här vill man ju inte missa, eller hur?